Göte Hansson passerar. Han tror inte sina ögon när han ser att det är svågen Sven-Erik som står fast. Peter Hansson vinner första priset, 100 000 kronor. Tvåa blir Sven-Erik Jönsson som kom loss efter en minut. Och trea blir Dick Wixell. Så hade jag ungefär 8-10 sekunder fram till just det. Jag trodde jag skulle komma i kappen, men sen började jag känna att jag får ut i vätskebrist. För dålig uppvattning med vätska innan tävlingen. Så jag tänkte att det är bättre att låta honom åka. Det är bättre att inte ha 100 000 var hel när man kommer i mål. Du visste att han hade problem med kopplingen? Nej, tyvärr, det visste jag inte. Men ändå så, just så åker bra. Han var en värdig vinnare nu. Nu hade han bara otroligt köra fram de sista 200 meterna. Annars hade han helt hållet vunnit över mig. Vad tänkte du när du såg honom sitta fast i kärnet? Ja, men jag fattade, jag såg bara honom i ögonbrån och tänkte att bara just så vinner jag. Och bara han så hade jag maximal otur. 100 000 kronor? Ja, det ska jag. Sven-Erik, vad hände? Nej, jag åkte utan koppling nästan från strax innan tankningen. Va? Så jag har ju fått passa med hela tiden att inte bromsa stoppar och så. Va? Ja. Om inte måste stanna på växeln. Och jag vet inte, jag tyckte jag hade vänt bara en par gånger på slutet. Jag såg aldrig Peter. Sen skulle jag av det sista där. Va? Jag körde i fram i det spår där. Va? Så. Ja, cykeln stannade, jag kunde liksom inte komma därifrån, jag hade ingen koppling och frikopplade. Du fick igång den? Jag fick igång den, men han fanns väldigt full gas och slängde jättan av, så stannade han bara. Ja, det är bittert eftersom du hade tappat hela plattformen till 7-8 sekunder och åkt ifrån honom igen på sista varvet, så du hade ju 30 sekunder när du kom in här. Nej, jag försökte, jag var på så mycket under på sista varvet för att dunka, tänkte jag. Jag slog i min skadade fot på näst sista varv. Jag slog väl upp den nedlandsskadan. Jag vände precis här nere i depån här, i nära sanddynerna. Så jag fick ju nästan slå av då ett tag. För det smärtade ju. Och ändå, trots alltså, ont i foten och utan koppling så höll du på grejer där? Ja, det var en böj den sista. Men det är ju typiskt också. Du förlorade 100 000 i sista svängen. Ja, otur. Men så är det ju. Ja, men det är ju inte man tar som det. Kommer du, hur lång tid har du kommit över det här, tror du? Nej, så mig spelar ingen roll där. Jag vet att det tog pengarna skull. Det bryr man inte om. Liksom utan själva händelsen är mer snopen för mig, tycker jag, än pengarna. Vad tänkte du när du körde fast? Ja, fast när du var stor där. Tror du med samman att det här grejen här ändå? Nej, ja, jag såg ju när Peter kom här. Och fan, då tappar man ju lusten helt med. Alltså, man står ju bara där och vet inte vilket håll man skog. Men det är sin typ att ha ramlat ihop i alla fall av depression. Sista varvet, jag har fått släppa. Jag har ungefär cirka 8-10 sekunder. Ja, jag trodde att jag tänkte att nu jävlar jag slår på den där. Ja, och så där kände jag att det var jag fick släppa. Så var det 30-25 när jag kom ut där. Ja, jag kände mig fel på slutet. Det var bara att man blev så besviken när man körde fast. Ja, det var bara grattis.
Peter Hansson tog en lika stor seger till. Vid prisutdelningen bestämde han sig för att dela prispengarna på 100 000 kronor på tre. Sig själv, tvåan Sven-Erik Jönsson och trean Dick Wixell.